Kan det komma något gott från Nasaret? Frågar lärjungen Natanael när Filippos kommer och berättar att han har hittat Messias. Kan det komma något gott från Nasaret? Lärjungen Natanael är kritisk till Jesus. Det får du och jag också vara. Allt som glimmar är ju inte guld. Vi behöver därför vara försiktiga med det vi släpper in i våra liv. Precis som Natanael ställde frågan, så får du och jag också göra det. Kan det komma något gott ifrån kristen tro? I Bibeln kan vi läsa att lärjungen Natanael får svaret: följ med och se. Och Jesus, han säger samma sak till dig och mig idag: följ med och se. Jesus vill nämligen ge oss en erfarenhet av Gud. Som det står i Saltaren: smaka och se att Gud är god. Och när vi har fått smaka Gud, fått en erfarenhet av Gud, så kan vi ropa, brista ut tillsammans med de andra lärjungarna: vi har funnit honom. Vi har funnit Messias. Lärjungen Natanael, han var först kritisk till Jesus. Men hans tvivel vände snart till tro när han fick möta honom. Han fick då höra Jesus säga: Natanael, innan Filippos ropade på dig såg jag dig under fikonträdet. Natanael satt alltså under fikonträdet. Jag vet inte om det var den platsen han brukar sitta på. Kanske var det så att ville man ha tag i Natanael, då var det till fikonträdet man gick. Eller så var det kanske så att när Natanael skulle be, så gick han just till den platsen och satte sig under fikonträdet. Jag vet inte var ditt fikonträd är, för jag vet inte hur din vardag ser ut, vilka platser du besöker eller vad som du fyller din tid med. Men en sak vet jag, och det är att Gud vill möta dig på samma sätt som han mötte Natanael. Han ser dig där du är i din situation. Han älskar dig och han vet precis vad du behöver. Barnet och spel.
Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.